som morsan. Hejsan stabben, här blir från älsklingsgrabben. Vi har kul på Kolumbien, och vi bor 28 gangstergrabbar i en. Här är roligt, det vill jag lova, fast lite svårt att sova. Killen som har sängen över mig, han vaknar inte när han behöver mig. Och våran fröken, hon är försvunnen, och hon har dränkt sig ut i brunnen. För en morgon blev hon galen, och vi hade släppt ut en huggorm i matsalen. Och föreståndan, ja, han har farit, han vill aldrig var han varit. För polisen kom och tog han om honom förra veckan när vi lekte skogsbrand. Ut i skogen finns det rådjur, men i baracken där finns det smådjur. Och min bäste kompis Tage, han har en fickkniv inuti sin mage. Honom ska de operera, ja, nu vet jag inget mera. Kram och kyss och hjärtligt tacksam, men nu ska vi ut och bränna grannbaracken.